Jajamän! Stryker! Ja! Hej och välkomna till del 3 av Dead Rising 3! Visst är det ett kul spel? Vet jag inte. Okej, håll mot cykeln. Ja, då tar den där. Det kommer ta lång tid. Nej, kom igen nu! Ja. Nej, hej då! Jag får ju mer kills! Det går till en blå, eller vad fan det är för något. Blå? Aha, vit. Ja, eller vit. Eller är det vit? Vit eller lila? Nej, det här var tråkigt. Så. Jag tar Mustangen. Fasiken, jag har ingen. Jaha, jag har ingen vapen alls. Fasiken. Vad hände med det? Varför jag dog, eller inte dog, för jag tog alla vapen sist mot som bossen. Jag har ingen vapen! Jag bara fick lompa. En fråga. Ja, vadå? Är du vid färgen? Ja, eller på väg dit. För jag tror inte hitta vapen. Du menar väl den som står 500 någonting? 500. Jaha, du. Jag sa blåa, inte. Jag har inte varit god. Blå. Jaha, då åker jag fel. Skitsamma, jag kan gå hit. Va? Du kan gå dit så. Ja. Då kan jag bara prata med honom bara här. Hitta en motorsåg. Fan, hur ska jag kunna hitta en motorsåg? Fan, jag vet inte. Jag säger bara hitta en motorsåg. Fasiken, in the cards. Okej, det var en hel del att göra. Find a chainsaw, Kravis console, investigate the gun store. Roof. Och du är på väg där då. Men säg inte att jag måste vara där för att du ska kunna aktivera det. Det vet jag inte. Ja, klicka bara så får vi se. Jag tänkte säga, varför lämnar du din motorcykel? Alltså bara... Nu vet jag inte vad. Eller vad fan? Jaha. Pippi, kan du sluta vara närheten av skärmen, Pippi? Du vet att du inte kan se. Ja, nu tror jag åkte fel. Men du har ju en mapp! Jag vet hur man kollar mapp, vad du som... Måste jag gå här då? Fasiken. Vad gör du, Pippi? Aj! Jag är på det med. Är du inte ens framme dit eller vad du ska? Nej, jag åkte fel hemma, man kommer inte fram dit. Men då kommer inte fram dit. Vägen är avspärrad. Ej, fan! Vad gör ni? Ja du. Det är inte alls avspännande, eller vadå? Ja, jag åkte gärna dit, jag kunde inte komma förbi. Jaha, oj. Ja, jag såg det. Man ska åka ner, inte vara på ifrån. Nej, jag vet. Såg ut. Jävlar, Marcus! Eller, jag gjorde också så med ändå. Jaha. Men jag skyller ändå på dig. Ja, jag vet. Tack. Ja, det är alltid bra så.
Hur åker man ner då? Du var inte med, jag följde efter dig, säger vi. Ja, men för fasiken. Ja, kan du öppna? Ja! Yeah! Jag brinner! Ja, det vet jag inte. Pippi, vad gör Pippi? Nej, min funkar inte. Nej, varför jag gick jag fel håll igen? Fan, jag var på väg till bron igen. Ja, det är bra. Nej, det är inte bra. Fast hur ska vi kunna gå dit? Jag vet inte, jag tror måste stå där. Stor. Jag tänkte säga, oavsett om jag pausar så... Pippi, lägg av. Nej. Pippi kommer alltid till mig helt enkelt. Ja, jag vet. Han brukar... Ja, just... Ta en annan väg då. Ah, fan! Hjälp! Jag tog jävla mat! Men vad fasiken, Marcus! Aj! Oh! Aj, fan! Drick och ät innan! Åh, jävlar! Hjälp! Ja, nu har jag ingen mat någonting med. Du får leta! Ja, tack. Jag glömde att kolla! Fasiken! Nej, men Pippi, lägg av mig taget. Finns det någonting här? Håll med, ja, du får medicin. Du får medicin. Fasiken! Medicin. En mat. Ja. Fan, kommer man ner dit då? Du måste ta vägen dit. Du måste gå den hållet istället, ja. Jag är på väg nu, ja. Ja, precis. Jävla Marcus, det bara för jag följde efter dig. Jag har inte snart dö, då. Pippi, lägg av Pippi. Jag är inte Pippin. Jo, du, det är Pippi. Nej. Asiken. Hoppa in här! Nej, hoppa in själv. Jag följer med dig nu. Ja, är det. Se, kan man gå rakt här? Ja, då måste gå åt den andra sidan. Vad ska du? Är det vad fasiken? Ja, där. Jädra skit! Jag tar en väska och kastar på dem, så. Det är bara inte fint. Och så åker jag fan långt från. Fan, jag håller på att dö! Dog nästan, ja. Dricka vodka. Hoppa in i motcykeln, inte jädra... Åh! Oh! Va fan? Dö! Dö! Nej! Nu... Är jag där? Ja. Oh. Ja,
Ja. Fuck off! Nej! Nej fan! Det är inte din jäv. Jag har en massa... Jävla zombiejävel! Den är i fred! Om jag säger så här! Vänta, nu. AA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 A
Ja, det är en! Ja, men vad fan, kan inte äta i fred? Jo, alltid. Eller nej. Pippi, kan du... Var är du någonstans egentligen? Jag vet inte! Jag är på ett område där man har massa vapen. Så länge, för jag är inte där vi ska till, men... Nej, jag vet. Jag försöker samla mycket som vapen som möjligt bara. Jag hittar en grävmaskin som jag kör. Ja, fan, sick. Vad många... Jag har inga vapen igen. Det är lugnt, här finns det massa vapen. Och oändligt med vapen. Fasken, är det fred, jädra? Jag kanske ska gå upp i den här personen jag ska till. Fask. Så. Hur många zombies är det då? Okej, hur går jag upp? Åh, herregud! Åh, herregud! Släpp mig! Nej, släpp dig själv. Så... Jag har, jag har 180 meter i den gula fyrkanten. Va fan, vill jag att jag ska hitta fem kort? Va, sicka, nej tack. Nej tack, det är inte värt att han... spenderade det till. Ja, men va fan, gick jag in i den... Varför? Ja, det gör du alltid. Ja, men för fan, nu är jag fast... Vad fan är du någonstans? Jag sitter på länge. Nej, jag vet, jag fastnat. Jag har 160 meter...
Jo, oh, 150 meter. 140. Mhm. Jag ser att jag ska göra det igen. Ditåt, ja. Lenny, det är fler zombies! Nej, för många! Åker man ner källaren här eller? Nej, det var ingen källa. Det var bara ett... Jaha, du måste vara här eller? Vad fan? Ja, jag kommer. Hur fan kom du in dit? Jag trivade bara innanför dörren. Vilken dörr? Jag vet inte, jag följer bara filerna. Ja, jag försöker också följa filerna. Nej! Fan, jädra bananförsäljare. Ja, du med. Fan, det är lite buggigt här. Jag är här. Vänta, nu måste jag äta. Vadå äta? Du har redan ätit, Marcus. Ja, men inte ens. I spelet! Ja, säg så. Säg så. Nej! Au! Är du dåligt igen? Jag är nere. Mycket många zombies här nere i källaren. Eller, inte källaren, vad heter det? Gruvan, eller vad fan heter det? Tunnelbanan, nej. Tunneln, eller ja, någonting. Kloakerna. Kroatien, va? Kloakerna. Jaha. Blueprints! Electrics, okej. Okay. Ah, men ska vi... Åh, ska vi fortsätta? Ett helt blueprint. Nej, jag står inte ändå. Va? Det här går dit och vi ska bara. Ja. Åh, pippi. Du får Pippi, du får lägga av med den här, Pippi. Vänta! Kom ner, Marcus! Jag måste vänta på dig. Vad är du? Jag fastnar här! Så! Vi fastnar mycket, Mike. Vi har gått fel håll och sen... Så här tog, så här tar långt i skrattet av för att vi går till nästa. Nej. Amen! My boss is kind of a big shot around here. He helps me before.
Hey, don't be rude. I like to say kingpin. Precis, Marcus. Ja, ska du klättra upp dit, Marcus? Varför det? Jag vill vänta. Alltså, du ska klättra. Ja, vi ska klättra. Nej, tyst nu. Men för fasiken! Vad ska Marcus... Ja, Marcus, du klättrar, Marcus. Nej, det är bättre. Du är ung och smidig. Nej, men jag är ung, yngre. Vadå, så du är gammal? Ja. Herregud. Säger vi. Ja, super som sen, Marcus. Och döda getingar tydligen. Varför? Jaha. Jag fattar ingenting, men okej. Okay. Minns du inte att de där getingarna är från zombiesarna? Nej, jag kommer inte ihåg. Just, ja. Jag tror. Gud va? Ja, hallå. Han säger att boss klättrar. Ja, vi måste avsluta denna igen. Fan, det tog så jävla lång tid för oss att komma hit. Ja! Ja, ses i nästa del! Del 4!